ingen kan döda mig för jag är bäst. Det är någon där jag bara SÖBER! Ingen kan döda Linus von Linus Way. Ingen kan döda Linus för han äger. För han bara, jag liksom bara kastar en mörkmån så ingen kan. Vart är du Tim? Hej Tim! Ho ho cha cha! Ho ho cha cha! Nej, du får inte döda mig. Där är du. Det var dumt. För det kom någon precis, han vet att vi är. Vad gör du? Det är hon här! Han hängde oss! Ho ho cha cha! Jag sprang ner i busken. Okej, men där, jag kommer. Jag måste bara, så. Det där, nu är jag. Kolla. Vad hände? Vad vet du? Va? Han är borta. Det ser verkligen verkligt ut. Jag kan också se när jag gör det. Undan om man... Han rådde på det! Nej, han hittade oss! Nej! Ja, jag har med. Lite rökbombsfantasi och lite slag så blir det gott. Där jag lånar ner. Buskis. Jag tror jag spånade typ rätt långt från busken. Mot busken. Den är väl här borta. Här är den. Nej. Jo. Nej, den är här. Jag är vid den nu. Jag menar den nya. Du vet den där vi... Jag är där. Du är där bredvid dig. Där är jag. Där. Au. Oh my god. Aha, jag trodde det var någon annan som såg oss. Vi står här tills någon kommer. Jag ser det. Ska vi göra det nu? Nej. Vi står här. Där kommer någon! Poff! Han slog! Det är sånt bra skämt! Ah, han hittade oss! Ah! Upp i trädet och ner i busken. Jag sjönk ner i busken. Ska jag göra det? Au, aj, aj! Au, jag dog. Det kom en quest in och bara slog för livet och så. Alltså, jag spånar alltid på andra sidan. Jag också. Jag spånar på hjärtan. Ja. Jag tror hon trodde på mig. Ja! Jag tror hon, är hon också i busken? Nej. Hon är här. Hon trodde att jag hoppade upp i trädet, så hon bara, nej, vad tog han vägen? Jag gick in i busken. Hej vänner, vi väntar på att vi ska lura er. Hello friends! Hallå, folk jag kan lura, vart är ni? Jag tror det kommer någon nu. Au, jag dog. Han kom från andra hållet så jag såg honom inte. Jag tror jag lurar honom. Ja, jag lurar honom! Jag är vid busken, du vet. Bredvid dig. Jag kommer. Nu är jag i den här busken. Nej, det var inte den busken du var i. Jag är på vanliga. Ja, okej. Det var inte jag. Jag var inte i den. Magal, det är någon som siktar mot mig här. Au! Ja, jag dog. Åh, jag med.
Undrar om han är, om han ens är... Hallå? Ja. Aha. Han är AFK! Han är AFK, han är AFK, AFK! AFK, han är AFK. Det står någon här, jag ska... Puff! Nej, jag har inte ner i busken. Oh my god. Oh my god, det är så många! Det är alla i AFK, förutom en. Jo, alla i AFK. Alla var AFK. Jag bara, halalalalala. Det är en ghost här, men han vill inte dö. Så nu dog han. Jag kommer! Plums! Tja! Då kommer! Mapp! Jag dog! I'm dead! Det där var snyggt, fast de andra såg inte. Du bara bam, bam, bam! Hej, hej snubben! Hej, hej! Puff! Ska jag springa fram och döda honom? Åh nej, han såg mig. Men ni laddar också, eller? Åh. Jag är buskig här, för din AFK-snubbe som alltid är spånad typ här. Det är ju quest att ni inte dör. Okej, det var du Tim. Det var du Tim! Vi är vid den här busken. Vi provar den här busken. Pussy puffy! Nej! Nej! De sparkar iväg mig. De vill inte ha kvar mig. De tyckte jag var dålig. Hey, oh my god! Oh my god! Ah, jag är i busken. Puff. Jag står här. Puff! Ah, de tror på det! De tror på det. Det är så snyggt. Man ska springa in i kanten av busken, för där är aldrig några. Nej, där syns inte. Hej Jim. Hopp, hopp, hopp. Han sprang förbi. Han sprang förbi oss. De tror nog att jag sprang iväg. Jag kastade en bomb. Sprang iväg, sen smög jag tillbaka. Jag tycker om min buske. Vad kan han är? Han är här. Det var jag där. Det är en kopia. Han har kopierat sig. Åh, jag dog. Jag tänkte vara lite tuff. Men det slutade med en knuff. Bra min. Hej hej, ingen vet vart jag är. Jag får puffa mig bort. Hoppar in i en buske och ingen såg mig. Okej, någon såg mig. Jag vill gömma mig så folk inte kan se mig. Ha, bra gömställe. Ingen kan se mig och jag kan se alla. Ah, vad blir det? Är du en gubbe? Jag är en gubbe. Okej, jag hoppar ner nu. Pugga bugga! Nej, kolla här, Nej, vänta, det måste bara komma någon. Så kan jag göra en rolig sak. Kolla här. Där är de. Kolla nu. Jag smög in i en buske. Jag ser dig Tim, du springer omkring där. Alltså jag ser aldrig någon. Där är någon. Hallå, hallå, hallå. Hej, hej. Ah nej, han hittade mig. Han sprang in i busken. Hej då.